Så, hej och välkomna till en video. Idag tänkte jag göra detta. Jag ska ha naglar, halsband och en klocka som jag fått. Och detta. Vi börjar med detta. Det ser liksom ut så här. Så det var det. Det blir fint. Så, då lägger vi denna här. Sen tar vi den här. Den är jättefin tycker jag. Och ni där hemma ska kolla på denna filmen. Ni kan också göra sånt här. Eller kolla på videoklippet. Yes. Men det här skiter vi. Det var rätt så svårt. Så vi kastar den bort. Här halsbandet har vi. Det kommer fint. Den skiter vi också. Men lite svårare att göra. Naglack. Vi tar naglack. Lite. Det är jättefint. Så här ser det ut. Nu får jag se. Och sen det sista nästan. Så. Och sen den sista klockan. Och det tickar bra. Tack för att ni kollade på denna videon. Likea. Tumma på, tumma upp eller tumma ner. Jag kommer inte bra. Hoppas att ni gillar den. Tack för denna videon. Hej då!